Serien som skrivit tv-historia på havet mellan Stockholm och Finland la till för gott på fredagen. Många välkända ansikten har synts ombord. Mikael Persbrandt, Susanne Reuter, Kim Andersson. Många olyckor har inträffat, bränder, bomber, falskt spel med mera. I tv så kan vi se två hela säsonger till, men de allra sista scenerna spelades in igår kväll. Tystnaden i studion och bandet rullar. Okej. Okay. Tack. Ja, nya skor. Koncentration. Pass på. Varsågod och börja. Jaha. Och vem är det som ska ta över skiten nu då? Det vet vi inte. Tack, det var en liten smittdock. Freja brinner med Jossis kärnavfall ombord. Freja styrs till Indien. Povel Ramel kapar Freja. Uno och Joker blir kära. Uno gör myteri. Alla som varit med i serien hoppar fram med ballonger och färgglada saker och sjunger och dansar. Freja blir en rymdfärja år 3000 och styrs av Reidars hjärna i en glasburk. Det ska inte bli något sista avsnitt, för rederiet ska alltid finnas. Det var några av gissningarna från alla Rederiet-fantaster på Rederiets hemsida om vad som kommer att hända det allra sista avsnittet av Rederiet som spelas in idag. Var det någon som gissat rätt eller var i närheten? Inga kommentarer. Inga kommentarer på det, nej. Det var många bra idéer. Men det är roligt att de är så engagerade. Verkligen. Varför har Rederiet varit så populärt så länge? Ja. Vill du börja? Ja, det är många bra karaktärer och skådespelare, bra historia och en bra blandning. Det finns för, vi har en väldigt blandad grupp av som tittar och det finns historia för alla. Så det är engagerande historia och det är bra manus och bra team bakom och jag tror att det är mycket av det som. Och både det utspelar sig på en båt där man kan, det är människor i alla skikt så att säga och vem som helst kan komma ombord, det öppnar upp för väldigt mycket spännande. Och identifikationer också, tror jag. Mm. Vad är receptet för ett lyckat rederietavsnitt? Ska jag avslöja det? Vad ska det innehålla? Det ska innehålla mycket relationer, och så ska det vara lite spännande, och så ska det finnas humor med i det, och så ska det vara engagerande, och så ska man vilja veta vad som händer i nästa avsnitt. Mm. Och vad säger du? Jag håller med det, framförallt vad som ska hända i nästa avsnitt är alltid bra, så man håller spänningen kvar. Vad minns ni allra starkast av det som har hänt i serien under åren? Oj, det är så många. Jag har jobbat sedan 94 på rederiet, så det är många år att dra igenom. En väldigt stark historia var till exempel Georg Lager, när han brann inne, tycker jag var väldigt. Det har varit väldigt starkt, bra dramatik, tycker jag. Där vi visar vad vi kan göra med de medel vi har, verkligen. Jag har svårt att välja ut någon speciell, för jag har så många historier i mitt huvud, så då ska vi få hålla på en timme. Man ska berätta allt jag vill. Det är många olika roliga och många dramatiska. Ja. Varför läggs serien nu ner? Ja, det är ju ett ledningsbeslut att man gör det. Och jag tror att det beror på att vi har hållit på i 10 år och man vill göra vissa förändringar. Man har valt att göra så här då. Efter att ha bearbetat här så tycker nog vi allihop också att det ändå är bra att sluta med flaggan i topp, för det tycker vi att vi gör. Så att, ja. Det är vad jag kan säga. Vad tror ni om såpans framtid nu när tv-utbudet bara sköljs över av dokusåporna? Jag tror fortfarande att det finns utrymme för att man vill ha dramaserier. Sen kanske de inte kommer se ut som Rederiet. För att Rederiet är väldigt speciellt. Det är väldigt många karaktärer i Rederiet och ganska sagobetonat i vissa historier. Men jag tror absolut att man kommer fortsätta och vilja titta på bra svensk drama. Jag tror också att skillnaden kanske kommer mer vara bakom kameran, att det kommer göras på andra tekniska sätt. Eftersom det händer mycket där också, där man kommer att använda sig av annan teknik som går enklare och snabbare att jobba med, tror jag. Vad har såpan, den klassiska såpan, för fördelar mot dokusåpan? Massor, håller jag på att säga. Det sa jag också. Alltså det här är det ju drama och det är fiktion. Vi berättar historier och äventyr och det är uppgjort redan från början. Där finns det ingen risk att man trampar någon på tårna eller att man gör klantiga saker helt enkelt. Jag tycker dokusåpan är en helt annan nisch. Där handlar det mer om att gotta sig i
människors bedrövelser. Det är mer eller mindre. Att jämföra dem. Ja, jag tycker inte man kan jämföra olika. Såpa och dokusåpa, för det är två helt olika saker. Ja. Såpa är en typ av dramaserie, dokusåpa är någonting helt annat tycker jag. Du följer med på Jungfrufärden. Reja 2 avgår på exakt tidsmarginal. Ska inte säga när det tar. Hur ska ni säga adjö till serien nu? Alltså, ja, vi har ju, för det första har ju, det är ju en lång tid nu som vi vet att det ska ha slutat, så att det har ju pågått för alla, vi vet att vi ska sluta helt enkelt. Vi kommer göra det med olika upptåg och med en fest tillsammans och så vidare. Och man känner framförallt det, det här är ju liksom en arbetsgäng, en ensemble som går upplösning och det är vemodigt, men det känns väldigt bra. Det är en bra stämning. Vi har gjort ett mycket bra slut. Ja. Arbete och allt engagemang och all glädje och allt jättekul vi har haft tillsammans och jobbet också en del. Tack Kalle. Jättetack. Hur ska ni ta farväl nu av era karaktärer? Nu ska vi ha fest. Ja, vi ska ha fest. Ska vi ha. Det ska vi faktiskt ha. Och jag är med i festkommittén så det kommer lova att det kommer bli en bra fest. Men ja. Visst inte va? Nej. Men det är alltid det är, men det är man skiljs från människor också. Det är synd. Vad har fått dig att stanna i på Freja så länge? Ja, det har varit dels är det faktiskt manusavdelningen och kollegorna och hela den här familjära känslan som man har faktiskt fått här genom åren som har gjort att det här är jättefint, det är jättebra faktiskt. Hur har det varit att spela Joker i snart 10 år? Ja, det har varit ups and downs kan man säga, men karaktären har ju någonstans utvecklats lite grann, speciellt nu på slutet som ni kanske inte ser, märker nu så mycket som kommer. Men det är också intressant att göra en good guy mitt i allt detta. Ni var båda med i första avsnittet 1992. Ja, är vi inte, du... snygga? Är vi inte lika snygga? Du har varit borta ett tag sedan dess. Varför kom du tillbaka? Ja, jag blev smickrad. Nej, men de ringde oss och frågade om jag ville komma tillbaka och så tänkte jag, hjälp, jag har ju hoppat av det där. Men ja, om jag får vara med och bestämma då, tyckte jag. Och det fick jag ju. Fick jag ju bli vd och det tyckte jag var väldigt smickrande, så jag kom tillbaka. Vad har förändrats i rederiet sen du var med förra gången? Jag tycker att det är roligare avsnitt. Jag tycker att de är mer välskrivna. Jag tycker att de är mer innehållsrika. Och sen... ja, vad ska jag säga? Kollegorna. Johannes har förändrats. Tack. En hel del. Han är djupare nu till exempel. Han har djupnat. Jag läste på Rederiets hemsida. Där får Rederiet fantasterna chatta med varandra och så. Och då var det en tjej som skrev. Varför kan inte lärarna vara lite mer normala? Prov och läxläsning på en torsdagkväll. Det är ju då man måste vara ledig och titta på rederiet. Vad tänker man när man hör sånt? Ja, nej men jag är faktiskt med att jag har en son som är 12 år. Han tittar också på rederiet och han, just när det är läxor va. Du måste göra läxan till imorgon. Så här, nej men det gör man bitti. Så att det är lite sådär problem med det. Men det är ett ganska angenämt problem. Har ni några egna tittarreaktioner som ni minns som ni har fått? Jag har ju hela tiden. Tjena Joker, du har glömt glasögonen. Stå på fel sida om baren. Så att det är så. Många frågar nog om jag är så elak egentligen. Det kan jag faktiskt intyga. Nej. Det är hon inte. Om jag frågar Joker då, vad kommer du att göra när Freja lägger till för gott? Menar du privatpersonen jag eller? Jag tänkte på Joker. Ja, nej, det är alltså, kan jag tyvärr inte avslöja. Det kommer att visas i absolut sista avsnittet. Men jag kan tyvärr inte avslöja det. Men det är en mycket, mycket intressant avrundning, eller ja, förlängning av hans liv, så kan jag säga. Och du, Rebecka?
Ja, det har jag nog glömt. Nej, men du har ju, vi har ju gjort en sån där. Nej. Jag kan inte säga något. Vi får inte säga något, nej, tyvärr. Vi får inte säga något, så är det. Nej. Vi ska se en bit av det första rederiet-avsnittet. Minns ni vad som hände? Ja. Ja, jag minns. Det var en bomb ombord, kommer jag ihåg. Mm. Och jag minns att jag gick på båten och var väldigt förälskad i Ola. Ja, som placerade bomben. Ja, just det. Mikael Persbrandt där, va? Ja. Ja, just det, just det. Tony, kom. Har du inte hört vad som har hänt? Nej, vadå? En bomb.